Lotte god morgon. Varmt välkommen. det mest kontroversiella en amerikansk president någonsin har gjort, sa Lisa Grenfors. Ja, nästan två miljoner britter skrev ju under en, en, ett upprop mot besöket när det blev känt. Och det är ju ett och ett halvt år sedan som Theresa May bjöd in eh, Donald Trump att komma. Men båda två har ju haft anledning att, att, så att säga, skjuta på det här besöket eh, för britterna, på grund av de här anledningarna som, eh, som Lisa nämnde och för Trump också. Att de här protesterna skulle komma Det har ju gjort att han kanske inte heller har varit så sugen. Men timingen då? För mig har det ju det kämpit på hemmaplan med brexit och kaoset. där... Är det bra timing för henne att han kommer nu? Ja, man kan säga att hon ville ju bjuda in honom för att stärka hoppet hos det brittiska folket att det finns andra handelspartner som man kan vända sig till när man lämnar den europeiska unionen. Hon ville stärka bilden av bandet över Atlanten. Efter dagens artikel i The Sun, där Trump ju har huggit henne i ryggen fullkomligt, där han har talat om att hennes förhandlingslinje, den så kallade mjuka brexiten förmodligen skulle om inte göra ett sånt här handelsavtal med USA och istället givit stöd till, till de män som vi nu har sett i bild nämligen Boris Johnson och David Davis, de som ministrar som lämnade regeringen som står för den här mm. mer hårda linjen. Han har till och med sagt att Boris Johnson skulle bli en god premiärminister. Detta mitt under toppmötet, eller besöket, när hon då bjuder in. Ja, det är ju verkligen att hugga någon i ryggen på, på värsta sätt. Lottie, vad kommer hända nu då? Ja, man kan säga så här... Det, det som är viktigt för eh, Theresa May... Hon, vi kan ju också säga att det, här, det är inte ett statsbesök, utan det är ett officiellt besök. Från början så skulle det ju vara då all den pompaståt som det brittiska kungahuset kan bjuda in till. Mm. Men istället så tar man då, eh, ett lite mer nedtonat besök, ett officiellt besök. Hon vill ju inte genera den amerikanska gästen. För henne är är ju viktigt att han är glad. Och det Därför bjöd hon ju till exempel igår in till, till Churchills äh, födelsehem. och äh, Hela gräddan av den, den brittiska äh, ekonomiska eliten fanns ju med. Så Hon vill ju ha bra relationer äh, och gå stärkt ur det här. Men Trump vill ju helt uppenbart någonting annat. Han vill sänka henne mm. mitt under det pågående besöket. Hur ska man tolka det? att han vill sänka henne? Han har ju redan från början talat om att han är för brexit. Han, innan han klev på Air Force One gav också stöd till Boris Johnson och de, de så att säga, hårda brexit Och Han sa då att det brittiska folket kan dra sina slutsatser och rösta bort henne. Det säger han till den värdinna som nu bjuder in honom. Oh. Minst sagt besvärlig situation för Theresa May. Stort tack, tack för att du var med oss. Mm.